Ett, två, tre, kör! Måste styr, trycka på gasen också. Jag vet det, fast jag måste... Ja, det är det. Fick du den? Fick du den? Fick du den? Fick du den? Ska jag släppa ut den där? Jo, det är ju lite sådär het på den, eller? Vi har bra en stor. Ja, vad kostar det? Du och jag säger det är jättebra. Fan, jag visste att de skulle förstöra honom. De betalar kvar en dag. Han har bara snett.